Det är bara att greppa varsin mick. Jag tänkte börja med dig, Asal. Du driver ju kampen mot hedersrelaterat våld och förtryck, dels genom ditt engagemang i Liberala Kvinnor Värmland, men också som föreläsare och debattör i ditt arbete som samordnare på Brottsofferjouren Värmland. Vilken fråga ser du som viktigast i det här arbetet? Ja, jag är ju en praktiker. Jag jobbar på golvet, kan man säga. Jag träffar ju flera tjejer och killar dagligen som har träffat många professionella som inte har förståelse för deras situation. De vill gärna att man ska... De vill träffa någon som förstår vad de menar när de berättar om sin vardag, till exempel. Och där har vi mycket att göra. Det har varit många satsningar på just att utbilda lärare och kuratorer och sådär. Men många flyttar ju på sig hela tiden. Och så måste man börja om från början. Så där har vi, tycker jag, fortfarande väldigt mycket att göra. Det behövs också väldigt mycket stödinsatser. För jag vet inte om det har nämnts förut att när man har kommit så långt som att man behöver lämna sin familj, till exempel, så blir man lämnad helt ensam. Det behövs väldigt, väldigt mycket insatser för att man inte ska, till exempel, gå tillbaka till sin familj och bli utsatt för våld igen. Som du nämner det här med hur de lever i sin vardag, kan det också handla om att de lever i en verklighet som vi eller folk inte kan relatera till? Ja, men så är det absolut. Det kan vara så att någon... Alltså jag har ju hört många historier där flickor har sagt att jag var hos kuratorn för 3 år sedan och berättade om hur jag hade det hemma, men det var ingen som förstod, och till slut så gav jag upp och tänkte att det är bättre att jag bara fortsätter, för det är ändå min vardag. Det är bättre att jag fortsätter att leva än att jag ska liksom, att man själv ska sitta och förklara för den professionella vad det är man är utsatt för. Och det är ingen som förstår en, för men de ger upp, för att det är inte en lätt situation att leva i. En form av hedersrelaterat förtryck, rent övergrepp skulle jag vilja kalla det, är den så kallade oskuldskontrollerna. Det är flitigt debatterat i samband med Kalla faktas reportage 2015. I höstas skrev du en debattartikel, Camilla Stark, som handlade om läkarkårens ansvar i frågan. Vad har hänt sedan dess? Jag skulle vilja säga, det började med att vi skrev en debattartikel förra våren. Och sen ytterligare en nu i höstas. Jag skulle vilja säga att sen Kalla fakta granskade det här med oskuldskontroller inom svensk hälso- och sjukvård, så har det hänt ett par små saker, men i praktiken skulle jag säga att det inte har hänt särskilt mycket överhuvudtaget. Det låter tragiskt att höra. Ja, jag tycker det, och jag tycker det Vad tror du anledningen är till det? Jag tror det är en rädsla att bemöta det här problemet, och att det finns väldigt mycket okunskap. Dels inom myndigheter, men även inom hälso- och sjukvården. Och där tror jag det finns mycket att förbättra. Jag tror att de myndigheter som har till ansvar att granska hälso- och sjukvården är ju Inspektionen för vård och omsorg. Och det är i sin tur Justitieombudsmannen som granskar myndigheter och har uppgift att granska IVO. Där finns det okunskap också. Och för mig är det idag otydligt om oskuldskontroller, trots att det bryter mot mänskliga rättigheter enligt en rad människorättsorganisationer, om det verkligen är olagligt i Sverige. Ytterligare en fråga som vi behöver jobba vidare med. Ja. Att förebygga och förmedla kunskap, det vet du mycket om, Hannes Sigurd Jonsson. Du är specialistforskare och medgrundare till Desert Flower Foundation Scandinavia. Det här är ju viktiga beståndsdelar i ditt arbete. Kan du berätta lite om det du möter? Ja, det är såklart jätteviktigt med att bemöta kvinnorna som söker vården med respekt. Respektera deras integritet, självbestämmande. Och med professionalism och kunskap är ju avgörande för vården när kvinnor söker vård. Det bemötandet som vi har fått från kollegorna i sjukvården har varit egentligen fantastiskt. Vi har utbildat vårt team mellan 700 och 800 sjuksköterskor, barnmorskor, gynekologer, skolsjuksköterskor, just i den frågan, könsstympning, och verkligen kommit igång med kunskapshöjande åtgärder.
Vad vill du föra fram under ditt år som goodwill-ambassadör? Jag vill föra fram att, att det är, som jag sa, avgörande för sjukvården att, att kunskapen om den här frågan, könsstympning, höjs. Mm. Framförallt handlar det om just det här bemötandet, om hur vi ska kunna förmedla det vi lär oss också. Exakt, bemötandet med kvinnorna och hur kan vi hjälpa dem på bästa sätt inom sjukvården. Mm. Sista gäst i den här gruppen, Ulf Boström, du är integrationspolis i Göteborg. Du är tredje generationens polis som jobbar i en vardag med religiös extremism, avancerad kriminalitet och fattigdom. Du får ju en rätt så unik inblick i olika problematiker genom ditt arbete. Hur tycker du att vi ska råda bot på den här okunskapen som vi ständigt nämner, som råder? Först skulle jag vilja säga det att den här galan betyder otroligt mycket för alla de människor som är utsatta utav hedersförtryck och hedersvåld. De får hopp genom den här galan att de en dag ska få de grundläggande friheterna och rättigheterna som det här landet har stipulerat utifrån sina grundlagar. Den allvarligaste okunskapen vilar hos våra myndigheters förståelse utav hur de pragmatiskt ska göra för att skydda människor som är utsatta för hedersförtryck och hedersvåld. Du har ju nämnt att det finns en, du ser en tydlig demokratisk fara. Vilken menar du då? Den demokratiska faran är att så länge vi bara talar om det i alla dessa goda ord, men inte pragmatiskt åtgärda det. Det vi pratar om, det är hot, det är olaga hot, misshandel, grov misshandel, dråp och mord. Det är de allvarliga brotten vi pratar om. Mm. Och har man inte människor, i det här fallet poliser, som kan upprätthålla demokratins grundlagar i våra samhälle, då får vi olika parallellstrukturer. Och då kommer den här negationen att sprida sig i vårt samhälle. Om du skulle få sammanfatta det här i en mening, vad är då receptet för en lösning? Det är många olika recept. Kunskap, som vi har pratat om, är en sak. Men om vi inte har poliser som upprätthåller allmän ordning och säkerhet och ser till att människor får sina demokratiska rättigheter skyddade, då kan de som vill utöva kriminell makt över andra människor göra det. Mm. Tack så hemskt mycket, alla fyra.